Välkomna till Cooler Bears YouTube-kanal. Ölkanalen för ölnördar. Jag ska dricka min första öl efter jobbet. Jag jobbar natt tre nätter nu, så kan man ta sin första öl. Jag måste ju lägga upp en review, vet ni. Det är ju sådär när man håller en sån här YouTube-kanal. Man måste lägga ut en review ibland. Jag ska köra den här Vaxholm Premium Lager. 29 spänn kostar en halv liter. Den är från Stockholm, så den kommer ju troligtvis smaka kloakvatten. 5% returflaska, det ska de ju minsann ha tillbaka, men det får de inte. Den åker rätt ner i soporna. Ingredienser: vatten, kornmalt, vetemalt, bryggerijäst och humle. Fin etikett, stabil flaska. Bäst före. Kan inte tyda det där. Jo, 27 november. Då. Ser såhär Stockholm, såhär borg. Ser bra ut. På Systembolaget står det så här tysk pilsnerstil, och sen på Antep står det så här tjeckisk stil, så att jag vet inte vilken stil det är. Det är svårt att bestämma sig, men det är ju så där när man brygger öl från Stockholm, man har ju ingen koll. Så där man häller på liksom lite kraftigt så där, så att ölen liksom så slappnar av lite. Den ser helt okej ut. Det är fin det här. Det är inga problem det här, alltså det. Vi byter sida så får ni också se hur den ser ut, för att jag tror inte ni, nej ni ser inte, nej det blir inte rätt, så vi byter sida. Sådär, jag bytte inte riktigt sida. Ljuset är ju inte så bra så här på morgonkvisten, tidigt på morgonen, när vi snackar 7 på morgonen. Så här ser ölen ut i alla fall, den har en viss haziness. Den är liksom, den ser inte ofiltrerad ut. Alltså den ser filtrerad ut. Eller nej, jag menar den ser ofiltrerad ut, men det står ingenting om det. Premiumlager bryggd med 3 sorters malt och 2 sorters humle, vilket ger en gyllengul öl med frisk och lättfruktig doft. Smaken är mild brödig med mjuk, tydlig bäsk och lågsötma. Ja. Doftar öl. Doftar lite blommigt. Lite örtigt. Honung, metall. Doftar Stockholmvatten. Ni vet, Stockholmvatten, vi snackar så här, 1 miljon invånare, alla pissar i toaletten så här. 2 miljoner invånare. Sen så här, reningsverket går på för fullt. Den luktar piss. Den ser ut som piss också. Så här morgonpisset. Vi kör, skål. Du, frågan är den mer tjeckisk stil eller är den tysk stil? Jag tycker att den lutar mer åt tjeckisk håll faktiskt. Den har den här tjeckiska bäskan, tjeckiska konstiga malten, ibland har man så här lite så här skumma maltsorter. Det är inte så här som en tysk krispig pilsner så här, du vet, de håller sig till renhetslagarna. Det är därmed så här lite bohemisk, lite tjeckisk, lite. Den smakar liksom mera smak än en tysk pilsner. Den har liksom mera smak och mer annorlunda smak. Den här smakar liksom lite annorlundare än en vanlig öl bara. Eller en tysk lager eller en pilsner. Blommig, örtig, bäska, låg, men det finns där. Den på väg till medelbäska. Sötma, honung. Medelfyllig öl. Helt okej mouthfeel. Smakar som ingen spänning i den här alls, men det gör ingenting, de behöver inte alltid vara så spännande. Däremot 29 spänn, 30 kronor för den här ölen. Kan vi hitta en ersättare till den här? Absolut. Alltså det är en helt okej öl. Det är så här öl som man skulle kunna ta på en restaurang vid hamnen i Stockholm. De bara, vi har Vaxholms öl. Det är våran hemmastads öl liksom. Den har lite så här Stockholm festivalöls vibe över det hela. Lite sådär. Jag gillar inte den.
Den här börjar tappa lite betygmässigt för mig. Det är inte så här den godaste ölen. Den är helt okej med allt. Allting är okej med den här. Men det är ingenting så här som är extra god med den. Den smakar som en öl. Den känns lite så här svag på något sätt. Och lite för mycket honung och örtig sådär. Men ändå är det helt okej. Men ändå så har den ändå så här helt okej mouthfeel också. Den är så här, helt okej. Allting är helt okej med den här ölen. Måste njuta av den här. Det känns inte som att jag kan. Den ger mig inte den här. De smakerna jag kanske vill ha i en pilsner. Den smakar ju lite annorlunda. Så därför den är lite mer så här tjeckisk av sig. Betygmässigt. Jag kan ge den här, vad kan den få i sin kategori, lager, premiumlager. Jag tycker priset är för högt, alltså man kan köpa någonting annat, alltså jag kan köpa någonting, en Breznak eller någonting. En Breznak kan man köpa, en Karlovaco. Ja, den smakar annorlunda. En budvar. Jag tycker ändå den här är lite för dyr. Jag kommer aldrig köpa den igen. Men jag smakar ju bara öl en gång. Betygmässigt, jag kommer ge den godkänt plus. Så att jag ger den 2,75. Jag trodde faktiskt jag skulle ge den här högre. Jag hade bara lite förväntningar. Jag tänker, Backsholms ny flaska. Premiumlager. Flasköl. Det här blir bra, men om jag ska vara ärlig, jag dricker fan en Heineken eller en Budvar eller en sån här tråkig jävla lager framför den här. Men samtidigt, det är olika öl. Det är olika öl. Men en Budvar är mer lik den här då. Men det är olika öl, alltså. Man kan inte jämföra på det viset. Det här är ju en. Det här ska ju vara lite mer smakrik öl. Heineken är ju inte det. Det är en skitöl, alltså. Men ibland man är törstig. Man vill ta en sån jävel. Det här är ju mer craft beer, men de behöver inte alltid smaka craft beer för det. Men ändå är den här okej. Okay. Jag kanske är taskig, jag ger den bara 2,75, men that's life. Min kanal, jag bestämmer. Inte ni, inte du och inte den som brygger den här. Det är min kanal, jag ger den här betyget. Men samtidigt, den kanske borde få en 3. Den borde få en 3 för att mouthfeelen är bra, men det är priset. Det är den. 29,90. Det är den. Den här smakar ju lite Mariestad över sig. Men bättre. Mariestaden är ändå typ gett en 2,5. 2,75. Så den kan inte riktigt få en Mariestad-betyg heller. Men den här, man blir så här mätt av den. Man får lite så här kvällningar i magen. Det är så här sötma, ni vet. Mariestad. Den har den här. Det här är Mariestad. Det här är verkligen Mariestad faktiskt. Bara snäppet bättre än Mariestad. Jag ger en godkänt plus plus. Den får en 2,75 3 möjligtvis. Jag har inte bestämt mig. Det ger den en 2,75. Det blir mobbing. Vi kör på det. Skål. Hej.